Jag har kommit långt på RuneScape. Nu kan jag göra detta. Invention. Kolla här. Enter. Invention Guild. Invention. Kolla. Jag kan göra invention nu. Det här är roliga, tycker jag, eller sälja saker. Eller inget skill, men det här invention är roligaste skillet. Kolla. Det här säger man kommer hit, vad ska jag ha? Level 80 i mining, crafting och invention. Får man det här upplåst, invention. Låsa upp för några dagar sedan. Så det är så kul. Kan jag? Bankchest har vi här inne. Och alltså man bryter ner saker. Saker som till exempel inte går att sälja. Eller svår säljbara kan man bryta ner istället. Och få delar. Som här. Ska visa. Så här delar kan man få. Massor med olika delar. Det mesta man kan få är förstås junk. Junk. Man kan använda det också. Någonting. Det här kan man använda. Där får man olika grejer. Av olika grejer. Här. Magiboken kan man använda. Här har vi det här. Analysera. Och här använder man. Disassemble. Sånt här. Som här. Ska visa. Julmaten här. Och till exempel bara att sälja i shopkeeper, men inte där. Det kan man disassembla. Och den här går inte att sälja alls. Den kan man bryta ner. Vissa saker går inte att bryta. Nästan allt kan man bryta ner. Och sådana här runor. Och man till exempel ha minst 50 av. Och ammunition så kan man ha för att kunna bryta ner. Det är så rolig skill alltså. Ska visa här. Analysera osten. Och så här. Junk chance. 8,9%. Ska visa här. Man kan antingen dra. Vi kan testa på den här. Man drar den så här. Hit. Kommer där. Junk. Ficka. Jag ska man trycka på den här. Och så blir det så här. Ska man ta någonting. Den här till exempel. Whale of water. Ja, så är det. Det nya skillet. Det här nya skillet. Jag har låst upp nu. Äntligen. Så är det nice det här alltså. Så nice alltså. Det är så roligt skill alltså. Man kan välja om man vill sälja saker. Eller bryta ner saker. Och få equipment. Vad heter det? Så funkar på det här. Den här går inte, liksom inte att sälja. I Grand Exchange eller Shopkeeper kan man göra så här.
It's nice. Så den här all den här julmaten jag fick från det här juleventet håller jag på och dissemblar. Vissa saker går inte att göra. Se här, så ser på här. Så ser jag på här, Copperstone Spirit. Det blir så här. Så vissa saker, nästan allting, kan man bryta ner. Man kan göra var som helst. Var som helst på kartan. På mappen kan man göra det här. Så alltså, det är så, det här för mig är det här roliga skillet. Så nice alltså. Så kan jag välja sälja saker. Eller bryta ner. Få delar. Så kan jag tillverka saker. Så det är nice det här alltså. Du.